Hallå, hallå och välkommen till en ny reaktionsvideo. Då var vi inne i en ny vecka på farmen och det går så himla fort alltså. Det bara rullar på. Det var ju väldigt öppet den här veckan vem som skulle bli storbonde. Vi trodde ju någonstans att det skulle bli Jens eller Peter, men det vet man ju aldrig. Så blev det ju Peter i alla fall. Så att, ja. Som sagt, det var helt öppet. Peter blev storbonde och veckans uppdrag var ju desto fler än förra veckan. Jag tror vi alla var väldigt sugna på revansch den här veckan, så att vi gav ju lite extra. Och något som även infördes var ju den här morgongympan som ni kanske har sett. Jag tyckte att det var väldigt roligt med morgongympa. Vi fick liksom komma igång lite. Det hände någonting på gården, för som sagt, när energinivån var rätt så låg. Allt hade blivit rutin på gården, det bara rullade på och vi försökte liksom hålla gnistan uppe. Så den här morgongympan hjälpte till absolut på den punkten. Sen var jag kanske inte jättesugen på att gå upp och köra världens fyspass. För det första för att jag kände mig mycket, mycket svagare nu än när jag kom in för några veckor sedan på farmen. Jag hade gått upp en hel del i vikt, så jag kände mig väldigt tung. Och så kändes det som att jag hade tappat väldigt mycket muskler. För även om vi bar och liksom utfodrade alla djuren, fixade med vatten, var det tungt att pumpa vatten och så vidare. Så att man rörde sig liksom styrkemässigt så. Och liksom, vet du det, malde gjorde vi också. För att få mjöl och kunna göra gröt då. Så kände jag att konditionen var absolut, absolut på noll. Alltså jag hade ingen kondition, jag har i och för sig aldrig varit särskilt bra på kondition. Eller haft bra kondition. Men nu kändes den på botten. Absolut på botten. Så att när Jens höll sitt pass så var jag helt slut. Och när Fredrik höll sitt pass så var jag ännu mer slut. För då skulle vi springa upp i backen och ben. Oh my god, herregud. Nej, nej, nej. Det var ju hemskt. Men det var kul ändå. Men jag tror att jag fuskade lite. Det syntes inte på tv där. När Fredrik hade sin jävla. Nej, men nu orkar jag inte köra sista backintervallen här. Så kom vi till att jag skulle hålla mitt morgonpass. Jag älskar ju att dansa, så jag hade ju funderat på om jag skulle dansa, men så visst, det blir lite trist att dansa utan musik, så att jag kände nej, men då kör vi yoga. Och jag ska tillägga att jag är absolut inte någon yogainstruktör. Egentligen kan jag inte mycket om yoga alls. Jag är typ nybörjare, men jag tycker att det är väldigt kul med yoga. Så att jag kände så här, men jag kör ett litet yogapass, för jag visste att de andra hade inte kört yoga så särskilt mycket. Så då kände jag att jag kanske kunde få dem att tro att jag kunde mer än vad jag kunde. Eller att de i alla fall skulle få prova på någonting som de inte hade gjort förut. För de då som inte hade testat yoga. Det som inte riktigt syns här, det är att alla började ju asgarva. Alltså vi bara satt och skrattade. Och det var ju för att jag gick in i hela den här rollen som yogalärare. Och försökte ta upp de orden som jag har hört på de yogalektioner jag har varit på. Att man ska få kontakt och liksom jag hade pratat med lugn röst och jag försökte tona in. Och när vi tonade in och körde den här ramsan, alltså alla skrattade helt hysteriskt. Förutom Haron, för han var väldigt seriös med det hela. Jag tror att han tyckte att det var väldigt skön stund. Och som ni såg tidigare veckan så var inte han så jättefascinerad av när det började superfyspass. Så att han tyckte att det var väldigt skönt att bara ta det lite lugnt och börja dagen på ett härligt sätt. Så att han tackade mig efteråt. Men vi hade i alla fall väldigt roligt och ja, det som inte syns, vi skrattade en hel del också, men jag tror att de alla liksom var rätt så nöjda i alla fall med mitt pass. Vi körde lite, vi kom igång lite och vi stretchade lite och så vidare, men det var väldigt roligt i alla fall. Som Johanna sa och som även Jens nämnde några gånger under veckan, så har jag velat prova fårtestiklar för att jag har hört att det här ska vara en delikatess. Sen tänker jag väl också så här att när man ändå har slaktat ett djur så är det väl lika bra att ta tillvara på de delar som går att äta från djuret och slippa slänga. Så att de grillade ju på det här och jag fick smaka, men det smakade skit, alltså det var inte gott. Kanske var att vi inte hade kryddat det. Men eftersom jag hade försökt propsa på hela gruppen, det här ska ni inte smaka, ska ni inte smaka, det här ska vara jättegott och det här har jag hört ska vara bra. Så jag försökte få alla i gruppen att smaka, så då kunde jag inte sitta där och säga att det smakade skit. Så jag är lite tyst om det där och bara, ja nej, men det var helt okej. Det var som gryn kan man säga, nästan som stenar eller så här små, som mannagryn. Det var jätte, jättekonstig smak alltså. Det går inte att beskriva.
Det var första och sista gången som jag provade fortecyklar helt enkelt. Vi fick ju fortsätta jobbet med potatislandet den här veckan. Och att harva med hästen tycker jag var riktigt, riktigt roligt. För det första för att jag aldrig har gjort något liknande. Och mamma hade några veckor tidigare lärt mig hur man selade hästen. Och det visste jag inte heller, även fast jag själv har haft häst för många, många år sedan. Jag har haft islandshäst. Gud, nu är det hundar som går bonanza här. Jag har i alla fall haft islandshäst. Två stycken i två olika tillfällen och det var väldigt många år sedan. Och jag älskar ju att rida och tycker det är jättemysigt, men jag har glömt extremt mycket. Så att det var ju som att börja om på ny kula. Och de här arbetshästarna är ju något helt annat än islandshäst som jag är då van att bara rida på, om man säger. De är så extremt kraftfulla djur. Alltså jäkla vad de kan dra med den här kärran. Ja, det var riktigt mäktigt. Och då att få sitta och köra häst och vagn är ju så häftig känsla. Och dessutom att få harva med den här harven. Jag tyckte det var jättekul. Det är något som jag är väldigt glad och stolt över att jag har lärt mig på farmen. Och ta med mig därifrån. Något annat som jag också är väldigt stolt över är ju mjölkningen då. Som jag har haft som en sån här grej som jag jättegärna velat prova. För flera år sedan har jag alltid velat liksom testa att mjölka. Det vore så himla häftigt. Och nu har jag fått göra det och jag har även fått in tekniken på det. Så att det tycker jag var en riktigt, riktigt rolig grej som jag tar med mig från farmen. När jag tittar på avsnitten så tycker jag generellt att jag ser rätt så sammanbiten eller sur ut. Eller jag vet inte vad det är. Och då ska jag bara tillägga att jag var verkligen inte det. Det är klart att man var lite sur till och från. Man kan ju inte vara glad och på topp jämt. Men generellt tycker jag att jag ser lite så här. Så här, alltså sur. Typ precis som jag sitter nu, för att det är väldigt ljust här. Och grejen är den att, jag ska säga så här, att synkarna som vi gjorde, eller som bikten kan man säga, när man blir filmad en och en. Då hade de ju då, för att de måste ju ha såklart så bra bild och ljus som möjligt. Så då hade man en sån här frigolitskiva som satt precis framför kameran. För att det ska bli bra ljus och reflektera bra. Och den frigolitskivan gjorde att det var så extremt ljus. Så jag satt ju så här liksom många gånger. I vissa fall så grät jag till och med för att det var så jäkla ljust. Så det kan ju vara en av anledningen. Eller så var jag bara lite. Det är så här jag ser ut liksom. Det är inte så lätt att veta egentligen. Med tanke på att man har ju aldrig sett sig själv på TV så här mycket. Eller från det här perspektivet. Så här ser jag ut när jag går. Så här ser jag ut när jag äter. Så här ser jag ut liksom. Med största delen av tiden. Så kanske ser bara ut så här, jag vet inte. Men jag var i alla fall inte sur största delen av tiden, utan ja, det var bara så det var. Som jag sa i min tidigare video så började det skära sig mellan mig och Jens. Det syns inte lika mycket på TV som det var i verkligheten, men vi hade några duster och argumentationer kan man säga. Han och jag emellan, så att det var ju såklart inte roligt. Utan ja, man var inte på så bra humör när man hade liksom diskuterat med Jens och så vidare. Jag tror att största delen så var det så här att jag kände nu att varför ska jag inte säga som jag tycker? Tidigare hade jag hållit väldigt god ton för att det gynnade mig mer i spelet än att argumentera för eller emot någonting. Så att jag hade försökt hålla väldigt god ton. Och jag är så som person, jag är rätt stark som person, det ska jag ju tillägga. Att jag vill ju också gärna säga så som det jag tycker. Om jag tycker något är fel, då har jag svårt att bara stå och hålla käften. Nu började jag träda fram och det var väl mycket för att det började ju närma sig slutet nu. Grupperingarna och pakten var inte lika viktig nu. För snart skulle vi ändå stå själva. Det började närma sig final helt enkelt. Så det var ju väldigt tråkigt. Men som ni såg där vid flaggstången så var det ju bland annat då att jag tror att det kan ha varit så att Jens var lite nervös över hela momentet. Vi alla var nervösa över det här momentet. Men det var ju liksom hans uppdrag. För det första var att flaggstången väldigt, väldigt tung. Och det var livsfarligt precis som han sa. Så att det var ju mycket spänning inblandat i det där. Och när vi då lyft lite så hamnade ju den här linan under som man ska fästa fast flaggstången. Eller själva flaggan i. Och då sa han ge mig yxan. Och då tänkte jag så här, inte bara lättare nu när de ändå har kämpat att sätta fast den här linan. Att vi bara liksom lyfter, allihopa hjälps åt att lyfta, så bara tar vi bort den. Men då tyckte han att jag gick in och skulle bestämma över honom och sådär. Ja, det kan man väl kanske tycka då. Jag vet inte. Men jag tyckte inte att det var så mycket att diskutera om helt enkelt. Sen sa han ju då att om han säger ordet akta så kommer, ska alla bara släppa allt och springa. Och där gjorde jag ju lite fel då, om man säger att jag
Att jag sa, åh akta så att ni inte, vad jag nu, jag kommer inte ihåg vad jag sa, men akta så att ni inte tappar den, akta så att ni inte kör så här. Och det var för att det kom spontant ur mig. Det var det första ord som jag tänkte på. Gick inte och tänkte så här, nu ska jag säga akta bara för att det ska bli bråk här i gruppen. Utan det bara flög ur mig. Och akta, alltså av ren välvilja. Så att det var ju fel, absolut. Men det var spontanordet. Så kanske skulle man använt något annat ord. Eller så var det bara mitt fel. Jag vet inte. Men det vart lite ännu mer irritationsmoment för Jens, tror jag. Så att ja, vi hamnade lite luven på varandra. Men jag är ändå väldigt imponerad att jag och Jens spelade spelet så pass långt. Med tanke på att vi är så extremt olika som människor. Så att jag är rätt fascinerad över det ändå, och vi hade ju kommit väldigt bra överens innan. Det var ju inte en total katastrof liksom. Vi får se hur det här utvecklar sig framöver, om det stannar här eller om man får se mer av det här helt enkelt. Så har vi ju första kämpevalet. Jag höll väl inte riktigt med om i grupperingen då som vi hade, eller pakten, att det var Haron som skulle bli första kämpe. Och det var väl för att jag kände ju väldigt mycket på mig att det skulle bli jag eller Johanna som skulle bli vald. För att jag visste att Haron inte ville möta någon av killarna i styrka. Så då trodde jag att jag hade stor risk att bli vald. Och då kände jag så här, när Fredrik ändå typ ville bli vald till första kämpe, varför tar man inte honom då? För att strategiskt sett hade det varit bättre för Peter att välja Fredrik. För då hade han kanske ändå tagit Haron. Men då hade ju Jens risk att bli vald. Så att ja, jag kände väl inte riktigt att grupperingen eller pakten liksom höll. Och det är klart att man hade det på känn att, eller man vet ju att alla kör för att komma fram själva. Men jag såg inte riktigt anledningen till varför Peter skulle välja Haron. För att Haron var inte så stort hot för honom helt enkelt. Utan var mer att Jens hade möjligheten att bli vald. Men nu blev det som det blev. Vi får se. Tror ni att det är jag som sitter i tinget den här veckan igen? Ja, vi får se. Helt enkelt på söndag, vem som blev vald till andra kämpe. Hoppas att ni gillade den här videon. Tryck på gilla om ni gjorde det. Följ mig här på YouTube och Instagram. Och jag ska spela in en Q&A som jag har lovat. Så att det kommer komma den här veckan på fredag kanske, eller lördag. Ja, vi får se. Jag ska göra det nu i alla fall. Så ha det bäst tills dess.